Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Vem vet mest med mig, programledaren Rickard Olsson. Idag kommer det ett väldigt spännande avsnitt och här är våra tävlande. Här har vi Bengt-Åke Svenningsson, arbetslös som älskar skogen där han nu bor, älskar matte och räknar ofta träd. Greger, pensionerad träskyddslärare från Boden. Staffan, gammal kemifabrikarbetare som gick i konkurs. Och alla våra tävlande har börjat med två lampor. Så nu kör vi igång. Första frågan till Bås. Vad är den vanligaste blocket i hela Minecraft-världen? Stein. Rätt. Ja, och så har vi. Nu har vi nästa fråga till Greger. Vad heter skaparen av Minecraft? Marcus, a.k.a. Notch Persson. Duktigt. Och nu till Staffan. Staffan, vilken version är Minecraft i nu? 1.9. Ja, det är delvis rätt svar, för det är samma. 1.0, men 1.9 var pre-releasen, så det är ett rätt svar. Och ni har alla gått vidare till nästa omgång av Vem vet mest? Woo! Ja, så nu var det vi in i andra omgången och våra tävlande har fyllt på med en extra lampa. Så nu, Bås, ska jag första frågan till dig. Okej. Hur många olika biomer finns det i Minecraft? Fem. Det var tyvärr fel. Så vi släcker en lampa för dig. Nu till Staffan, nummer tre. Ja, vi tar lite olika så det inte ska bli så orättvist. Vad heter Stemsites riktiga namn? Olof. Det är tyvärr också fel. Och nu till mittenkillen. Ja, vad heter Notch fru för smeknamn? Bettan. Nej, S heter de faktiskt. Ja, och då har vi tagit ner en lampa på alla. Och eftersom att ingen svarade rätt så ska vi fråga dig, Bås. Vad tycker du om att göra? Krama träd. Något mer? Krama björk. Ja, jag hörde du gillade att räkna träd också. Nå. Ja, är det något som väldigt som du tycker om? Hur många har du kommit upp i som mest? 1.375. Ja, Och en halv. nu ska du komma på, nu ska du få en ganska delvis lätt fråga. Vad heter företaget som skapade Minecraft? Mojang. Och det var rätt. Nu får du skicka frågan till en av dina kamrater. Vi tar Staffan. Ja, kul Staffan. Ja du Staffan, hur mår du idag då? Jag mår bra. Ja, vad bra. Och då har jag en fråga till dig. Vad heter enchantment table på svenska? Bord. Jag ger det tyvärr inte fel för den, eller rätt för den. Det finns inget namn för den än. Så där, så. Ja, då får Bås skicka vidare den till en annan person. Ja, du får igen. Om. Ja, jag skickar inte Greger. Ja, Greger. Hur stora stacks kan man få ägg i? 16. Rätt, rätt, rätt. Nu är det du som har ordet. Då väljer jag att skicka vidare min fråga till Staffan. Staffan, Staffan. Något som du borde veta mycket om är Poisons. Kan du någon Poison än? Nej. Okej, vad synd. Vad heter där man lagar Poisons i? Glass bottle.
Nej, brewing stand var rätt svaret. Och där var tyvärr Staffan ute. Och nu har vi två tävlande kvar. Vi är i finalronden. Okay. Och nu kör vi snabbast på knappen. Men eftersom att våra knappar inte har kommit än så får du bås ha beep. Och du, Greger, har bop. Och då den första frågan. Vad heter default-gubben i Minecraft? Bop. Ja, Greger? Steve. Men vad fan, Staffan, vad fan har du på med? Jag labbar. Ja, vi får komma tillbaka till det sen. Vi har en tävling då, i skeda. Ja. Ja, då kör vi av Greger. Vad hjälp? Ut! Nu! Ja, Greger. Då kommer nästa fråga till dig. Det handlar om ores. Vill du ha den eller skicka bort den? Jag tar den. Ja, bra. Hur många ores finns det? 60. Ja, duktigt, duktigt. Kan du dem också? Du får bås för ett minuspoäng om du kan allihopa. Coal, redstone, diamond, gold. Och de två sista kan jag inte, tyvärr. Nej, då måste jag verkligen ge dig ett minuspoäng. Ja, lite synd, men sådana är reglerna. Ja, då kommer nästa fråga till... Ja, snabbast för kappen igen. Ja, redo? Ja. Vad heter nyaste bossen i Nether? Kan ni inte? Nej. Nej, Blaze var det. Synd. Ja, vi tar en till Nether-fråga. Hur många olika block finns det i Nether? Bop. Ja, Greger. 4 stycken. Kan du om? Det är netherrack, soul sand, gravel och glowstone. Tyvärr så har det ju nether brick kommit till. Så grattis bås. Våran vem vet mest vinnare. Yay! Ja. Vi syns i nästa avsnitt av Vem vet mest?